Fredrik Sanjacci, första starten, grattis. Tack så mycket. Det känns bra, det är väldigt roligt att vara på plan från start. Det är liksom det man kämpar för hela tiden och det känns bra, kul. Hur kändes det under matchen idag? Det är tufft såklart och när man inte haft en riktig matchning, men man kommer in i allt eftersom och så rullar det på och känns det bättre och bättre för varje minut som går. Så det känns bra. Det blev en assist också idag. Mm. Kan du förklara hur det gick till? Ja, de slarvar väl i försvaret och jag snor bollen och drar iväg i djupet och så får jag inte ett skottläge och ser Gurra på bortre, så jag slår den till honom. Lite så. Det blev ingen vinst idag tyvärr, men hur var det skönt att kunna spela på Ullevi igen? Ja, det är fantastiskt. Man känner verkligen inramningen här på Ullevi och det är fantastiskt stöd från supportrarna, så det är väldigt kul att vara tillbaka. Det är match snart igen mot Varberg som leder Superettan. Har du några tankar inför den matchen? Det är väl bara dem. Det är en match tätt inpå, så det är bara dem och gå full fart och det är tufft motstånd som alla matcher, så det är bara att köra på. Och slutligen, du hade en del smärtor på plan som du såg när du tog dig för benet. Vad var det som hände? Det är en vanlig krampkänning. Högra vaden som krampar igen mot slutminuterna, så det är ingen fara. Tackar vi så mycket för dig, Fredrik. Tack så mycket.